Oh my god, jag är så taggad. Idag ska vi öppna Makeup Meckas adventskalender. De två senaste åren har kalendern varit sjukt bra. En av mina absoluta toppfavoriter. Och jag är så taggad. Jag har också gjort betalda reklamsamarbete med Makeup Mecca massor av gånger. Och även med kalendern tidigare år. Och jag står bakom den 100%. Jag hoppas att den är precis lika bra som alltid. Konceptet verkar vara densamma. Det är lilla påsen som jag inte ens har öppnat, som ni ser. Vi ska se här. Med massa grejer i. Det här är en så kallad do it yourself adventskalender. Alltså, man plockar ihop dem i olika påsar. Och vanligtvis när jag har gjort betalt reklamsamarbete med Makeup Meccas adventskalender så har jag givetvis plockat ihop den. Det gör jag inte i år. Jag ska visa er innehållet, prata om den, se om det är värt. Så de ligger ju då inte i de här små påsarna som de gör. Det betyder också att den här videon kommer gå lite snabbare än vanligt. För det första så vill jag tacka för att du är här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Makeup Mecca är ju ett sjukt roligt märke. Så jag tycker de gör så mycket bra produkter. Och jag hoppas verkligen att den här adventskalendern är lika bra som tidigare år. Det brukar vara otroligt mycket roliga produkter, full size produkter. Ja, men det brukar bara vara så jävla bra. Så jag är taggad. Den är jättefin i år. Den är typ som en liten så här dusty pink med mörk på. Först då så kommer det ju då de här påsarna. Det är precis samma fast annan färg som det har varit de tidigare åren. Och sen är det en liten, den plockar vi bort så jag tittar inte på den. En liten lapp exakt med vilka produkter som ska vara i vilken pouch. Det funkar då så här då. Att det är en liten, oh my god, det är så fint, en liten sån här pung med grejer. Jag ska försöka att inte titta, måste bara se vart jag ska öppna någonstans. Jag ska försöka att inte titta, och det här blir ju inte heller ordningen då, om du hade fått den själv. Så vi ser här, vi kör igång helt enkelt och öppnar Makeup Meccas adventskalender 2022 är det i år. Och om du inte brukar följa mig så gör det, jag öppnar över 100 adventskalendrar i år, jag gör det varje år. Det roligaste jag vet, och resten av året så gör jag massor utav smink och skönhetscontent. Jag håller till här på YouTube, Instagram, TikTok, jag har en Facebookgrupp, allt är länkat nedanför. Och nu hoppar vi in. Det första som jag har fått upp är Look at that glow Moisturizing Sheet Face Mask. Alla sheetmasker jag någonsin har testat ifrån Makeup Mecca är svintrevliga. Billiga, bra, jag älskar att de här inte heller är större än vad den behöver vara. Lätt att ta med, det står bara att det står I contain shea butter. Det ser annars bra ut, det finns saker som glycerin i som är supertrevligt. Ja, ser bra ut, ser riktigt bra ut. Så först ut är alltså en sheetmask. Sen är det en till liten, nej det är faktiskt två, jag tror att jag tar dem samtidigt. Jag gissar att det är lite samma. Oh, det är en All Eyes On You Moisturizing Eye Patch i en lucka. Och Those Lips Moisturizing Lip Mask i den andra. Jag älskar att Makeup Mecca går all the way för att matcha fin färg varje år. Det är inte bara produkter ihopslängda i en påse, utan de här produkterna är specifikt framtagna för kalendern. Och det är ganska tydligt för att allting står liksom, du vet, adventskalender, det är rätt färg, allt som matchar. Kul, jag har inte testat några läppmasker från Makeup Mecca innan, men eye patches I have. Och de brukar vara jättetrevliga. Så det var ju jätteroligt tycker jag. Sedan har vi vad jag tror egentligen är sista luckan. Det är en palett, det brukar vara sista luckan. Men vi ska alltså öppna den idag. Och jag är så taggad. Alltså vad tror ni? Tror att den är fin? Ooh, den är verkligen... verkligen inplastad i alla fall. Det kan vi ju inte argumentera med. Nu ska vi se här. Burgundy Dream. Alltså, lägg av. Vilken jul. Oj, oj. Vilken julpalett hörni. Den här sitter dock inte riktigt fast eller? Nej gud, det gör de inte. De här är nog lite snabbt gjorda kanske. Den här bara är ju att plocka upp. Jag trycker tillbaka den lilla. Så är det med det. Jättefin i alla fall palett. Tre stycken skimmer i mitten från ljus till mörkt. Sen har vi de mörkaste, ljusaste. Det är lite, här är lite brungrön, det är lite värme. Den är ganska neutral annars. Den ser jättefin ut. Alltså, den är ju väldigt basic, men det tror jag också att många av er kommer att gilla. Och jättefin. Alltså jag tycker jättemycket om kvaliteten på Makeup Meccas ögonskuggor. Så det känns jättekul, tycker jag. Really nice. Åh, här är någonting som jag tror att många kommer att bli glada över. Det här är Frozen Brows ifrån Makeup Mecca. Jag har the original here. Det här är så ser den ut egentligen då. Så de har tagit fram en speciellt lock på.
Jättefin, den här produkten är jättebra. Ni vet att min favorit brynvaxprodukt är ju The Pens Brow Lift Illusion. Men Makeup Meccas är riktigt bra. Och det är inte jättestor skillnad på produkterna i sig. Och det sitter jättebra. Så det är alltså ett sånt här typiskt brynvax, ni vet, som man gör för att trycka upp brynen. Eller bara som ett vanligt gelé liksom i brynen. Super super trevlig produkt. Och återigen, tycker att det är jättefint att de har gjort om alla förpackningar till ska matcha. Sedan har vi här någonting. Är det här en liten spegel kanske? Alltså, den här kalendern är inte dyr. Jag har fått den här Makeup Mecca ifrån Makeup Mecca för att kunna öppna. Men den här är inte sponsrad. Och jag säger det specifikt för att jag är väldigt noga med min reklammärkning. Och jag har ju gjort flera stycken reklamsamarbete med Makeup Mecca. Det är därför jag tjatar om det. Men, ja, det är en liten spegel. Ändå gullig. Alltså, ändå söt. Det får jag säga. Men den här är, jag kommer inte ihåg exakta priset eller exakta värdet. Jag skriver i beskrivningen när jag har kikat på det. Jag har inte heller någon reklamlänk på Makeup Meccas hemsida, men den finns att köpa. Eller alldeles strax. Och ja, alltså det får vara lite utfyllnad tycker jag när det är en så här billig kalender. För den är väldigt billig. Mellan 500 och 700 kanske det är. Och ja, superfint. Allting brukar alltid vara i full size typ. En liten spegel i alla fall. Helt ok. Sen har vi ett litet, det här gillar inte jag jättemycket bronzers, eller i kalendern, det är en bronzer. Det är bronzer, den heter bara bronzer, det är ändå mer oroväckande. All That Bronze. Alltså jag brukar älska produkterna, det är inte det som är problemet. Utan, ja i och för sig jättefin. Problemet är ju att det här blir lite tråkigt för någon som inte har samma hudton som jag har. Dock, mycket den luktade. Dock så är den här jättefin. Den här skulle också vara en jättefin ögonskugga på jättemånga. Det ser ut som att vara en satinfinish. Alltså inte riktigt matt, inte heller riktigt skimrig. Jättefin förpackning. Den här är lite mörkare röda då. Det verkar vara de här två färgerna liksom. Som är kalenderns, vad ska man säga, färger för i år. Superfint, älskar inte bronzer. Tycker mer i så fall om rouge och läppprodukter och sånt som kan funka för de allra flesta i alla fall. Och det här är nog ett rouge, nästa produkt. Det här är Soft Glow Highlighter Stick var det visst. Det kommer säkerligen ett rouge också. Den här heter Champagne. Låt oss se. Vill ni att jag gör en testa smink från den här kalendern så gör jag gärna det. Jag kan göra det på både på YouTube eller på TikTok eller någonting. Bara let me know vad ni vill. Okej, okay. Champagne var det verkligen. Superfint champagne stick. Jag testar aldrig någonting i videorna. Eller jag försöker att inte göra det för jag kan inte behålla allting. Och jag vill gärna göra första impressions video i så fall. Men ett litet champagne highlighter stick, inte alls fel. Sen har vi någonting mer svinplastat här. Är det en ögonskugga då kanske eller? Le Macarons. Det här har de ju då också i sitt. Jag tror att typ alla de här produkterna har de nog i sitt ordinarie sortiment tror jag. Det här är Raspberry Macaroon Eyeshadow. Och de här är också formlamässigt superfint. Jag undrar hur färgen ser ut. Oj vad fin. Okej, jättefin. Grejen med singelskuggor är dock att jag använder sällan singelskuggor. Jag använder mycket hellre paletter. Där jag bara behöver använda en eller två paletter liksom. Men det här var ju jättefin. Jag är helt övertygad också om att den här skulle funka bra som ett rouge. Jättegullig förpackning också. I love that. Nästa produkt är en lippy pencil. Det här är Simi. Jag har den här så ska jag inte plombera av den. De här är, åh, låt mig sätta mig upp. De här är så bra. Lippysticksen är väldigt återfuktande och mjukgörande läppstift i en sån här pennform. Det är liksom inte en läpppenna utan det är en läppstift i pennform. Och den är fruktansvärt fin. Simi är en fin typ mörkare beige eller ljusare brun. Jättefin. Sen har vi också en waterproof smooth eyeliner. Och den är i black. Så det är alltså deras gel liner i svart. Väldigt standard för en adventskalender. Det är inte många adventskalender som inte har en svart kajalpenna ska jag säga. Och de här är också jättebra. De brukar vara med tidigare år också. Jag har flera stycken varianter. Supertrevliga, lätta att smeta ut så. Och som sagt, Makeup Mecca har ju typ bara fullstorlekar i sina kalendrar som ni ser. Det enda som man skulle kunna säga i typ resa är ju de här singelprodukterna. Men det är inte så konstigt kanske. Det är ju, så har ju alla andra också det. Sen är det deras Silky Gloss och det här är Pink Kiss. Jag vet inte om jag har testat de här som heter just Silky Gloss. De har ju de här andra med skimmer i, men jag vet inte om den här ser ut som att den har skimmer i sig. Som är i den här typen av förpackning som är skitfina, men jag är lite osäker på om den heter Silky Gloss.
Superkul i alla fall. Älskar gloss. Ser ut som att vara en superfin färg. Jag känner mig lite ova. Jag tittar mig mycket i spegeln. Det är länge sedan jag hade en så här röd läpp på mig. Eller så här mörkröd läpp. Okej, första påsen. Jag vet inte hur många luckor vi är på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi är halvvägs då. Så tar vi ut en ny liten påse ur påsen. Det här är accessoarpåsen då. Och som sagt, när ni öppnar dem själva och har satt ihop dem som de ska vara, då är det lite mer fancy. Låt oss. För det första så är det ju då en necessär, det brukar det vara. Det här är en sån här lite mindre, alltså jättefina färger på allting i år. En sån här lite mindre necessär som allting får plats i. Jättefin, jättegullig, gillar det supermycket. Sen är det en sån här liten, alltså jag vet inte, det här är väl roliga grejer ändå. Men, ja, det här är i alla fall en sån här som man kan tvätta ansiktet med sin rengöring. Väldigt smidigt. Tänk en Foreo fast med din egen mekanism liksom. Helt okej, roligt. Svamp däremot älskar jag att få. De här är jättebra, de är alltid bra. Jag tycker att Makeup Mecca har, de har ganska mycket olika sponges och jag tycker i regel om dem. Det är någon som inte har varit riktigt lika bra som de andra. Men den här ser lovande och bra ut. Mjuk och så, men inte för mjuk liksom. Så I like that. Jag har ett litet hårband, inte det roligaste tycker jag. Jag hade hellre haft ett smycke nu när Makeup Mecca har så otroligt mycket fina smycken. Alltså jag använder ju deras smycken hela tiden. De är så bra, men jag hade ju hellre haft det än ett hårband. Men den här är väl gullig, jag kan använda den om inte annat att ja, kanske hade varit ganska fint till den här frisyren. Eller den här hårfärgen jag har nu i och för sig. Jag kanske är för negativ. Ändå helt ok och roligt. Sen har vi, jag gissar att de egentligen, det är en liten puderpuff här. Om ni ska, om de ska ha en puderpuff i en lucka, då kan de i alla fall ta en större puderpuff. Alltså, den puderpuffen jag har varje dag, den ligger framför mig för jag har den idag. Den är liksom så här stor. Vad ska jag med den här lillen att göra? Men det är väl, nu lade jag ner min locktång på marken. Men det är väl ändå en personlig preferens kanske. Sen har de då i alla fall, oh, här är också en pinsett. Årets första pinsett hörni. Whoop whoop. Jag vet inte vad jag ska säga. Pinsetter är en pinsett, alla behöver det. Det är bara det att jag öppnar så jävla mycket kalendrar, så jag behöver väl aldrig köpa en pinsett i hela mitt liv igen. But it is nice. Sedan har vi en styck dual pensel. Den ser jättemjuk ut. Den ser jättebra ut faktiskt. Superfin också. Inte alls någonting jag har sett från Makeup Mecca tidigare. Och nej, hur ska jag få på dem här igen nu då? Vi får se. Oj då. Så ja. Superfin liten pensel tycker jag. Jag är ju personligen inte världens fan utav dubbelsidiga penslar. För att jag vet inte hur jag ska förvara dem. Men om jag hade varit en person som hade haft bara en necessär att jobba ur. Jag har ju liksom stora skåp bakom mig. Då hade jag nog gillat en dual-sided. Den här såg jättefin ut. Sedan har vi en liten brynpensel tror jag. Ja, en snedskuren. Jättefina färger verkligen. Oj, jag slängde iväg plasten. Superfin verkligen. Jag vet inte ens varför satte jag ens tillbaka den här. Det går bra nu. Men superfin snedskuren pensel. Den som jag fick i förra årets kalender. Den använder jag varje vecka. Den här spoolin är precis som den. Men jag tycker inte den här ser riktigt likadan ut. Men den här sidan är så jävla bra. Jättefina färger. Och sista penseln är en också en dual-sided då. Med en lite mindre penselbrush och en större fluffig. Superfina bra penslar om man inte har så mycket penslar. Men jag vet inte hur jag ska förvara de dubbelsidiga. Jävlar vad mjukt. Jag måste nog testa de här dock. För de ser väldigt, väldigt mjuka ut. Kul varianter utav borta då, får jag ju säga. Och sen har vi då en sista. En sista påse. I lilla Makeup Mecca adventskalender för i år. Först ut i den lilla påsen är deras Max Lash Lift Mascara. Jag tror inte att jag testat just den här mascaran heller faktiskt. Det är lite otippat. Jag trodde typ att jag hade testat allt från Makeup Mecca som gick att testa nu. Men jag har nog inte testat den här. Superfin liten mascara. Också den i full size. Sedan har vi ett nail polish. Jättefint ljust rosa nail polish. Naglack också på svenska, Margareta. Jättesött, kul att det inte var för många naglack tycker jag. En del kalender kan bli så här sex naglack. Man bara,
I don't know. Om det inte är en naglaxkalender givetvis. Och sen så har vi nail polish remover dip in. Det är alltså en sån här som man stoppar i fingret och rullar runt i. Och så tar det bort allt naglack. Det är fantastiskt bra. Och det var den lite kortare videon än vanligt. Makeup Meckas adventskalender 2022. Jag tycker att den är jättebra. Det enda som, om jag hade gjort någonting annorlunda, så hade jag tagit bort hårbandet och lagt dit smycke, eftersom de nu har så mycket smycken i sitt sortiment. Bytt ut penslarna mot icke tvåsidiga. Dock måste jag ju säga att de här känns fantastiskt, fantastiskt fin ut. Jag är riktigt, jag tror att det här kan bli en bra pensel alltså. Så jag kanske inte är helt negativ ändå. Så det är typ det tror jag, som jag tror att jag hade ändrat om jag hade ändrat den. Och som sagt, den brukar alltid vara otroligt prisvärd, även om jag inte har den exakta summan just nu. Men jag tyckte i alla fall att den var riktigt bra, riktigt fin kalender. Kan absolut säga att jag tycker att det här är en bra kalender. Det visste jag innan jag skulle öppna den nästan, eftersom de har samma koncept som de har haft de två tidigare åren. Superkul tycker jag, jag blir så glad. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det kommer alltså 100 adventskalender till. Och you guys are in for a treat.